Backa in den så skjuter han i ryggen. Ah! Oj. Hur kan du se mig? Ja, hur kan han se? Ja, för att du ser halva jävla rövhålet. Där! Två stycken, tre stycken, tre stycken, två sköldar och en vanlig. Vi kan inte, inte hjälpa till. Jag vet inte vart alla gångar är där jävla. Nej, men jag bara, kukbana är det. Det är jävla värdelös. Operation Cobra. Operation King Cobra. Puffla, puffla. Jävla böge. Bum bum bum. Det gick det inte åka in. Du vill inte ha en reko på mig! Sövar! Ta den! Jag ringer sig stöga, eller? Ja, gör det. Kolla buss! Fan, jag kör till dinket! Fan, vad coolt!